Det är lätt att tro att jobbet som barnflicka hos kungafamiljen är glassigt med resor i första klass och tillträde till de allra hemligaste salarna på slottet. Men i själva verket är tjänsten som barnskötare ett slitigt arbete med stort ansvar. Barnen som föds idag i kungafamiljen växer upp med helt andra kungligheter till föräldrar än för bara någon generation sedan. De kungliga prinsar och prinsessor som är föräldrar idag tar en betydligt mer aktiv roll i uppfostran av sina barn än vad deras föräldrar gjorde. När kungen och drottning Silvia fick sina tre barn var barnskötare oundvikligt och avgörande på grund av arbetstider och uppdrag som inte liknar någon annans. De speciella åtaganden som kungligheter har med oregelbundna arbetstider och många resor gör att en barnskötare knappast går att vara utan. Hovet är generellt förteget kring barnskötarna på grund av säkerhetsskäl men säger att de tjänstgör vid behov. Barnskötarna vid hovet, som uteslutande har varit kvinnliga medarbetare kommer ofta de kungliga barnen väldigt nära och följer med dem under lång tid framöver. Elisabeth Zimmermann, som fick uppdraget att ta hand om kungabarnen Victoria, Carl Philip och Madeleine var till exempel självklar att ta hand om Victorias förstfödda Estelle när hon var nyfödd.